Ja, men goddag, när jag tillbaka med lite mer MV3 och då har jag lite så här halvspeciella videor, om man ska säga. Och det kan eka lite grann, det är lite möbler eller lite grejer som är borta ur mitt rum just nu. Så att det kan bli lite så här små ekningar, men i alla fall, ja, den här videon är äntligen här, min klasstips. Jag var väldigt seg med den här videon, men det var många som ville se det på min Q&A som sagt. Och ja, let's go, nu ska jag visa alla klasser som jag tycker är bäst då, just ja, det jag brukar köra med allt det där. Första klassen som jag har här är Type 95 med Red Dot och Impact. Just Impact har jag just för att alltså de dör oftare på en burst då, om man kör Impact eller om du kör till exempel, alltså om du kör Kick eller något sånt där. Det är, Kick är ganska onödigt på just Type eftersom att det är liksom burst. Men just Impact för att de dör snabbare. Och Red Dot är just preferens. Alltså det är för att jag, det är lättare att sikta och sådär. Och det är lättare att ta folk på långt håll. Och ja, Secondary MP9 med Silencer, lätt det bästa secondaryt någonsin. Väldigt bra vapen, funkar liksom all around skulle jag säga. Det funkar för det mesta på långt och medel och även kort. Alltså det funkar väldigt, väldigt, väldigt bra. Perksen, Sleight of Hand, Quick Draw, Steady Aim. Riktigt bra Steady Aim just för hipfire då. Alltså det, du kan man hipfire folk i närstid med burst, det är ju väldigt effektivt. Quick Draw, sikta in snabbare, vilket är väldigt bra. Just när man burstar och ska möta någon så här från medelavstånd som har MP7, då måste man kunna sikta in snabbt och ta honom va. Och Sleight of Hand är ju alltid bra för att ladda om snabbare. Semtex, Concussion Grenades, inget speciellt där direkt. Predator Missile, Attack Helicopter och Overwatch. Jag tycker det är en bra kombination av killstreaks om man kör just Assault då. Just när man får Predden så får man två helikoptrar som hjälper en i strid va, så det är perfekt. Okej, okay, nästa klass. P90 kör jag alltså med två attachments, Extended Mags och Rapid Fire. Just för att liksom öka på kulornas hastigheter, när man liksom så att den skjuter snabbare. Jag vet inte om kulornas hastighet går väl aldrig egentligen. Ja, skitsamma. Så att den skjuter snabbare och extended mags just för att bättre. Alltså det är bra mycket, mycket skott i magasinen som man kan spraya ner allihopa. Och ja, MP9 igen. Samma sak. Scavenger kör jag Assassin Pro och Steady Aim Pro. Just för hipfire då. Så att jag ska kunna hipfire alla, bara spraya ner folk. Och jag kör specialist här och då kör jag Sleight of Hand, Stalker och... Dead Silence. Det är alltid bra att börja med Scavenger som vanlig perk och sen ha Sleight of Hand, så man slipper oroa sig för åh, jag måste låsa upp Scavenger, då måste låsa upp Scavenger. Så då har man liksom Scavenger från början, det tycker jag är mycket bättre. Och Stalker är ju bra när man sitter in så man kan röra sig som en katt. Och Steady Aim, eller Steady Aim Dead Silence, så man kan höra folk överallt va. Nästa klass, det här är mest min roliga klass om man ska säga. PM9, riktigt roligt att springa runt med Kick och Silence, jag har inte låst upp så mycket på den här. Samma secondary igen, Extreme Condition, Assassin Pro och Steady Aim Pro. Extreme Condition är väldigt bra när man kör just det här vapnet, för det här är väldigt närstridsvapen. Måste ju verkligen vara uppe i ansiktet med liksom, yeah, rakt in i ansiktet. Så att, då är det bra med Extreme Condition, så man bara kan springa liksom utan att stanna så att säga. Och man klättrar ju snabbare allt det där. Så det är riktigt bra. Och Assassin Pro finns innan på kartan, kanske borde ha sagt det innan, men det är väldigt, väldigt effektivt när man ska flanka folk. Och sen kör jag också Silencer, vilket gör mig helt osynlig. Och Steady Aim för just hipfire, är väldigt bra hipfire-vapen även det här. Och Specialist, Sleight of Hand, Scavenger och Blast Shield. Riktigt bra Sleight of Hand måste man ju ha. Sen kommer Scavenger som andra, för det är väldigt bra så man får mer ammo allt det där. Nästa klass, PP90 med Extended Mags och Range. Jag vet inte, PP90 är väldigt bra, men just på avstånd tycker den är väldigt, jag vet inte, den slackar lite där. Den är lite halvdålig, så att då slänger jag på range just så jag ska kunna döda dem här från en bit bort. De sitter och kampar i hörn va. Och ja, extended mags är aldrig fel, kan man spraya på hur mycket man vill. Och sen kör jag faktiskt G18, vilket jag inte skulle rekommendera. Det är väldigt dålig secondary, jag försöker bara köra lite med det för att det är kul så att säga. Sleight of Hand, Assassin Pro, Stalker, väldigt bra så jag kan röra mig snabbt när jag siktar in. Och sen kör jag Scavenger såklart. Och Marks, men jag vet inte riktigt varför jag kör. Det är mest för att se finare ordentligt va. Nej, men så kan det vara liksom. Jag börjar bli gammal, man blir så här blind och så. Så då kör jag Marksman. Och Blash är bra så man inte liksom sprängs lika lätt va. Så man överlever mer explosive. Så riktigt bra klass måste jag säga också. Och då är jag redan på sista klassen, vilket är allas favoriter, MP7. Och ja, Silencer, range igen, just för att kunna döda folk på långt håll. Den här har ju för sig väldigt bra range ändå så att säga. Men jag tycker det är bra om man bara slänger på range på den här också. Silencer, bra för att inte synas på kartan såklart. Och G18 kör faktiskt dual wield på den här. Det är helt okej om man kör två då liksom. Tycker jag faktiskt väldigt roligt att använda.
Och här kör jag Semtex och Trophy System. Vet jag inte heller riktigt varför jag kör. Det är just bara för kul grej. Trophy System är inte direkt bra. Jag skulle nog rekommendera Concussions eller Flash eller sånt där. Concussion är i och för sig bättre. Man slänger dem snabbare än Flash. Så Concussion är nog bäst där. Men Sleight of Hand, Assassin's Pro, Stalker Pro. Och här kör jag vanliga Killstreaks igen. Och då kör jag Pred. Och sen kör jag... Vad heter den där nu igen? Reapern, ja. Och... AC-130. Det är riktigt kul att bara bomba dem från luften med två killstreaks. Så att det är riktigt bra klass också. MP7 vet ju alla att den är superbra. Och nu kanske alla undrar, varför har ingen ACR-klass för? ACR måste man ha. Och jag vet inte, jag brukar köra ACR då och då. Men då brukar jag köra med Impact och Silence. Jag tycker den slår bäst då. Impact och Silence eller Kick ibland, vilket inte är, behövs egentligen. Men det är just det jag brukar köra just på ACR-en. Men ja, det var i stort sett alla klasser jag brukar köra med. Riktigt bra klasser allihopa, så ni kan gå ut och döda och alla och testa den här. För det är bra klasser allihopa. Den här är i och för sig inte den bästa PM9 dock, men väldigt roligt att använda. Så att, ja, det är de här klasserna då. Så att, ja, det var typ det jag brukar köra med ungefär på M3. När jag väl kör inte M3 så jättemycket nu för tiden. Men i stort sett är jag kör med. Så att, jag hoppas ni gillar den här videon helt enkelt. Och ja, imorgon blir det en ny video som vanligt. Lite Assassin's Creed Black Flag. Måste fortsätta döda pirater i all evighet. Nej, men ja, jag hoppas ni gillar helt enkelt. Så får ni ha det så bra. Så hörs vi i morgon igen. Hej då, hej då.